Vi går in i andra halvlek med succétränaren från Helsingborg, nu i Halmstad, Jens Gustafsson. Succétränare, är det ett namn du trivs med? Att... Nej, någonting? Definitivt inte. Jag väljer mycket hellre att framhäva spelare och andra ledare. Jag är väldigt ung i tränaryrket och har mycket att lära, så att det är många andra som ska få cred för att Halmstad är allsvenska. Just att du är så ung. Jag fick en fråga på Twitter för att utmana dem att ställa frågor. Finns det ett problem där? Att man blir för mycket kompis med spelarna? För jag vet att du har en väldigt bra relation till din grupp. Är det svårt med distansen? Nej, alltså så här är det i mitt ledarskap. Att det är väldigt viktigt att människan står i centrum. Och jag är då inte nära människan, utan jag kommer in och basar över hur vi ska spela och så vidare. Så bryr jag mig inte hur mina spelare mår. Så kommer inte de att springa som jag vill ändå. Så att det är oerhört viktigt för mig att jag vet vem det är jag arbetar med. Både på planen och utanför planen, för att på så sätt nå framgång. Så att det kommer jag fortsätta i så fall ha goda relationer med mina spelare, för att det är det som jag tror är det vinnande konceptet i ett modernt ledarskap. Mm. Har du några andra tränarkollegor som förebilder som du gärna lyssnar på? Ja, väldigt många. Jag får, vilket jag är oerhört glad för, mycket kunskap av många fler erfarna på tränaren än jag. Utan dem så klarar jag inte mig i den här branschen. Så det är jag oerhört tacksam för. Sen själva ledarskapet, kanske jag tittar på andra ledare än just fotbollstränare för att skapa mig en helhetsbild hur jag ska agera. Har du lyssnat på Bengan Johansson någon gång? Det har hänt såklart. Mm. Det är en fantastisk ledare. Mm. Jag vet inte varför jag drog fram det. Nej, det är mer för att han är från Halmstad. Ja. Precis. Ni fick ju frågan från HIF förresten att spela träningsmatch. Ja. Men du sa nej. Ja, återigen roligt att vi fick frågan, men för båda parter hade det inte, eller framförallt för Helsingborg hade det inte varit vad de förväntar sig träningsmatch. För att vi har några av våra spelare som redan har åkt på semester och vi har några spelare som behöver städa sina kroppar, som man kallar det nu, efter en lång säsong. Så att det hade inte varit riktigt, vi hade inte varit slagkraftiga mot det Helsingborg som vi hade ställt sig mot, tyvärr. Frågan gick istället till Ängelholm som nu får spela två matcher på tre dagar. Jocke Persson, han tycker att de kan ge dem en match i 60 minuter i alla fall. Jag såg deras match, det var en testmatch mot Eskilsminne, division 2-laget, kvällen. Så vi tittar väl in i Ängelholm här efter med Jocke Persson om läget i AFF just nu. Nej, men det väcktes ju lite nya hopp. Måns Karlsén som kom in här efter en halvtimme eller 20 minuter var formidabel, tycker jag. Sen har han väl lite med sin fysik att jobba på. Sen var egna spelare, framförallt Bagnor, Albin Nilsson kommer in här också. Sen ska vi inte snacka om, gör bra prestationer. Och sen ett par provspelarna som faktiskt är från division 4 gör det bra på denna nivån. Den stora snackisen Robin Simovic, vad händer just nu, vad vet du? Simovic kör lite egen specialträning någonstans i Malmö. Jag har inte sett det för ett par veckor. Så att, man ska väl dyka upp. Vi ska säga tack och hej för den här säsongen. Så får vi väl, det blir ingen speltid i alla fall. Vi riskerar inte att kapitalet försvinner. Är inte det en spelare för Simovic för Halmstad? Ja, Simovic är nog en spelare för många klubbar, vill jag påstå. Han har gjort det väldigt bra i Superettan. Men jag är oerhört nöjd med de förvar som vi har haft det här året. Och vi försöker hitta bra komplement till dem istället. Och just nu är Simovic inget namn vi diskuterar. Vad säger de Ängelholm då? Var landar de? På nionde plats i slut, va? Ja, det har jag inte svarat på. Det. Nej, men vad säger de deras säsong och vad de ska ta vägen nu? Ja, alltså Ängelholm gjorde det ju väldigt bra förra året. Mm. Och föll på målsnöret uppe i Södertälje mot Syrianska. Sen var väl jag en bov i dramat att ta två spelare från dem och så vidare. Men jag imponeras mycket av klubbar med små medel som fightas på deras sätt. Och det gör Ängelholm. Och där är många duktiga spelare. Du kan inte berätta kort hur det var. För att då var du ju i klubben redan under den spanska perioden i Halmstad. Spanjorer till höger och vänster i korridorerna. Hur var det? Hur var situationen? När det började gå dåligt alltså?
ja, det, då tror jag inte det är någon skillnad någon annanstans. Utan när det börjar gå dåligt så då är det jobbigt. För att det har vi ju sett i andra exempel det här året också. Så att, när det väl börjar gå troll i ett fotbollslag, då blir det jobbigt. Så att, men specifikt för Halmstad var ju... Ja, det talades ju ett annat språk, kan man säga. Och det fanns en annan kultur hur man skulle driva fotbollslaget och föreningen. Och det är klart att med facit i hand så kanske det blev lite mycket, va. Samtidigt som vi är glada att vi vågar göra nya saker i Halmstad, för att det visar också vilken riktning vi ska ta i framtiden. Och där kastades du in. Ja. Varsågod, ta över. Ja. Och det är jag väldigt tacksam för, att jag fick den möjligheten att få träna ett allsvenskt lag med den ringa erfarenheten jag har. Så det är jag evigt tacksam, Halmstad Bollklubb. När vi pratade inför det här programmet på telefon, så bad jag ta fram tre höjdare från 2012. Och då menar jag inte bara på personliga planet, utan överhuvudtaget svensk fotboll. Vad tycker du? Vad kommer du ihåg? Ja, alltså, jag kommer ju väldigt mycket... Eller, det kan vara personligt också, såklart. Ja, det är bra. jag börjar tidigt under säsongen, och det är personligt. Och det handlar om, återigen, Halmstad Bollklubb och det ledarskapet som är viktigt. Och det handlar om ett tufft teambuildingsläger, som man kan kalla det, som vi hade i januari månad. Vilket jag är säker på är en stor del av att vi agerar som vi gjorde under säsongen. Och de... nöjda ansikten som jag mötte i bussen hem från det lägret som vi hade i Karlsborg. Över att man har gått igenom något tufft tillsammans. Det är en del utav det. Det är ju ytterst personligt, det vet jag. Nästa ögonblick är faktiskt när Sverige möter Tyskland och vänder. Det tror jag sätter en ny standard inom fotbollen där förhoppningsvis människor lär sig hur komplex fotbollen är och hur ödmjuk man måste stå inför fotbollen och alltså hur svårt det kan vara att säga om och vad som kan hända i matcher i fotbollsspelares hjärnor och människors hjärnor, skulle jag säga. Och sen såklart avslutningen mot Sundsvall där vi klarar det här och efter att ha jobbat så hårt tillsammans, det är också stort. Och därefter kommer Zlatans cykelspår. Ja, det är också fin, absolut. Ja, precis. Jag ska släppa iväg dig nu, för jag vet att ni väntar tillökning vilken dag som helst. Ja. Din sambo sitter där. Fru? Sambo. Lycka till med det. Och ta det lugnt nu. Tack så mycket. Innan det börjar heta till igen. Ja. Tack så mycket. Tack. Och vi ses igen om exakt en vecka. Hej.